Hej och välkomna! Vi ska ta och titta på hur man kan använda grafritande verktyg för att lösa olika matematiska problem. Närmare bestämt ska vi kolla på hur man kan använda Desmos, som finns att använda gratis på desmos.com och även går att ladda hem som en app till iPhone, iPad. Så, ja, vi ska kolla på ett problem. Problemet handlar om papper. Om vi har en massa papper på det här viset så är vikten på högen med papper proportionell mot antalet papper man har i bunten. Ju fler papper, desto tyngre blir bunten. Ja, då kan vi fråga sig, hur ser sambandet ut? Jag gick och vägde 500 sidor papper och de vägde 2400 gram. Ja, vad väger då en sida? Jo, en sida måste ju då väga den totala vikten genom 500. Och med huvudräkning eller med hjälp av Desmos eller annan miniräknare kommer man fram till att en sida väger 4,8 gram. Ja, bra. Hur kan då vikten y av x stycken papper beräknas med en formel? Jo, formeln kommer då se ut så här. Vikten på bunten, alltså y, kommer alltid vara lika med 4,8 x, alltså 4,8 gram multiplicerat med antalet papper. Låt oss gå till desmos.com och se hur det här ser ut rent grafiskt. Och då trycker ni på Launch Calculator. Då kommer den att öppna upp. Och om man är inloggad på sitt eget konto här, för man kan nämligen skapa ett konto här på Desmos, då ser man sitt namn där uppe. Och det fina med det är att man kan spara sina grafer så man kan komma åt dem senare. Man kan också dela sina grafer med övriga världen eller med sin lärare till exempel. Så. Hur funkar Desmos? Här till vänster så finns det en massa fält där man kan skriva in beräkningar. Till exempel skulle vi kunna beräkna dessa 2400 gram delat på 500 sidor och få som fram svaret här. Då visar Desmos svaret direkt, 4,8. Men vi skulle ju kolla på den här funktionen då. Y är lika med 4,8x. Och nu såg vi att jag använde ett kommatecken, det vanliga. Och det gillar inte Desmos. Vi måste använda punkt som man gör i USA. Då funkar det och då kan man rita upp grafen. Här har vi y lika med 4,8x. Vi kan göra det här lite snyggare om vi trycker på skiftnyckeln. Man går till projector mode så blir det lite större. Man ser alltså lite mer. Kan vara bra ibland för att allting blir lite tydligare. Men det behöver vi inte ha just nu. Här på x-axeln så kan man lägga på en pil så att vi får en pil här på vår x-axel. Om jag flyttar den här lite dit så tror jag pilen syns sådär. Och y-axeln kan vi också få en pil på. Vi kan också skapa en etikett. X-axeln visar just nu antal papper som vi har. Medan y-axeln visar vikt i gram. Och vi kan också ställa in hur stor steglängden ska vara, men det är inte särskilt intressant just nu. Ja, så här ser vi att hur vikten ökar. Vi ser att när jag har ett papper så väger det 4,8 gram och så vidare. När jag har två papper så ser jag att det är lite drygt 9,6 gram och så vidare. Så kan man se här hur vikten ökar ju fler gram jag har. Vi kan också zooma ut genom att scrolla. Kan vi se här hur det förändras? Kan vi se att 10 ark, ja, någonstans runt 48 gram såklart. För 10 gånger 4,8 blir 48 gram. Sen ser vi hur vikten ökar. Man ser att det här är proportionellt eftersom den går genom origo och det ökar lika mycket hela tiden. Vad kan Desmos göra? Jo, den förstår även om man skriver in det som en funktion, alltså f av x är lika med 4,8x. Ni ser att den följer exakt samma väg som den här. Så, den förstår det också. Det vi också kan göra är att har vi skrivit det som en funktion, då kan vi trycka på edit och skapa en tabell av det. Den här tabellen, den visar exakt vad som händer om man beräknar värdet, y-värdet för olika x-värden. Så ser vi till exempel att när x är 4, då har den här funktionen värdet 19,2. Och när x är 1, då är det 4,8. Och så vidare. Det kan vara ganska praktiskt. Och vi ser också hur de här
punkterna dyker upp här i grafen när jag trycker enter. Så ser vi de här, va? Precis. Ja, vad mer kan Desmos göra? Jo, Desmos kan också förstå om vi skriver in till exempel f av 5. Då förstår Desmos att det är y-värdet när x är 5 du ska beräkna, det är 24. Observera bara att det funkar bara om vi har definierat funktionen med just stämbokstaven f av x. Om jag till exempel skulle ha döpt den till g, då förstår den inte vad f av 5 är. Men det löser problemet om jag väljer att kalla det här för g. Då förstår den. Så fungerar det. Nu handlar ju alla de här om samma problem. Så då skulle vi kunna skapa en mapp och lägga dem i. Vi skapar en mapp och döper den till problem 1. Trycker jag enter så får jag en tom rad där jag kan lägga in de här graferna som jag just nu jobbat med. Vi kan också byta plats på dem som ni ser så. Det fina med det är att vi kan gömma undan dem så att de inte syns. Vi skulle också kunna lägga in g av 5 där. Så. Nu är de undanstädade och finns här. Och trycker vi på mappikonen så försvinner det också. Så det kan vara praktiskt. Vi har dock ett problem just, just det. Nu står det g där. Sådär. Nu förstår den. Men nu är det g överallt. I både tabellen och här och där. Ja. Vi hade ett problem som vi ska lösa. Vi får veta att en bunt med A4-papper väger 600 gram som ligger på kollegans bänk. Då kan man fråga sig, hur många papper innehåller den bunten? Ja, vad är det vi vet? 600 gram. Vi känner alltså till att y är lika med 600 gram. Eller om vi har pratat om funktionen som f av x. Ja, i så fall så vet vi att f av x är 600 gram. Och hur kan man då lösa problemet i Desmos? Hur kan vi ta reda på x? Alltså hur många papper som finns i den där bunten? Jo, vi kan ställa oss här i den översta, trycka enter och få en ny ruta. Här så skriver vi in just det. Vi vet att y-värdet ska bli lika med 600. Nu kan vi inte se den linjen, för här har vi just nu på y-axeln maximalt 35. Då får vi gå till skiftnyckeln och så får vi ändra det största y-värdet. Här ser man det minsta y-värdet vi ser just nu och här ser vi det största y-värdet. Jag vill kunna se 600 så jag måste åtminstone ta till exempel 700. Ja, då ser vi att det inte är riktigt bra heller. Den här linjen hinner inte möta den här på det området vi ser. Vi måste öka på antalet vi ser i x-led. Så vi ökar på det till kanske 150. Och då ser vi att, nu hinner vi faktiskt se. Här har vi det. Och den här funktionen med vikten på pappret, vi ser hur den ökar, ökar, ökar. Och där blir den faktiskt 600. Och det blir den efter 125 stycken papper. Och då har vi löst problemet. Nu vet vi att svar, bunten innehåller 125 papper. För x var ju 125 när y var 600 gram. Men när vi ska redovisa detta, om man vill göra det för läraren, då är det viktigt att förklara hur man har gjort. Så glöm inte att rita det ni hade i Desmos. Ni hade en y-axel och ni hade en x-axel, så här, ungefär. Sen hade ni en funktion som var papperna, som gick så här, någonting i den stilen. Och sen så hade vi ju ritat ut y lika med 600 också, som kanske då gick där ungefär. Så skriver man vad det man hade. Det röda y lika med 600. Och det gröna, det var ju y är lika med 4,8x. Och det man såg, det var att dessa två möttes. För vilket x-värde då? Jo, x-värdet var 125. Och då har man förklarat hur man kan komma fram till att bunten innehåller 125 papper. Jo, man ritar ut funktionen y är lika med 4,8x och den blev 600 när x var 125. Låt oss ta en titt på ett nytt problem. Andra grads funktion och nollställen. Vi har funktionen f av x är lika med minus x kvadrat plus 2x plus 4. Den första uppgiften är bestäm f av 5. Om ni har sett de tidigare föreläsningarna så vet ni kanske att bestämma f av 5
Det är samma som att byta ut x mot 5. Alltså vi får minus 5 i kvadrat plus 2 gånger 5 plus 4. Vilket om man räknar ut det får ett visst värde. Ja, minus 25 plus 10 plus 4. Vilket kommer att bli minus 11. Men vi kan också lösa detta grafiskt i Desmos. Hur gör vi då? Vi stänger igen vår problem 1-mapp och öppnar en problem 2-mapp. Problem 2, enter. Så skriver vi in funktionen f av x är lika med minus x. Och när jag ska skriva upphöjt till 2, skjuta fram tangentbordet här. Och välja den där upphöjt till 2. Så. Och när vi har skrivit in funktionen, då ser ni den här nere. Och det är kanske inte så bra, så vi kan välja att gå tillbaka till standardfönstret. Och då ser vi funktionen lite bättre, va? Här har vi bågen. Nu ser den lite tunn ut, så vi tar projektorläge så ser vi den tydligare. Så, vi skulle bestämma f av 5. Ett enkelt sätt i Desmos att göra det, ja, det är bara att ge den instruktionen att beräkna f av 5. Så gör den det. Minus 11. Ett annat mindre bra sätt är att följa, trycka ner och hålla tills vi kommer till att x är 5. Sen fick vi inte riktigt plats här, så vi får fortsätta lite grann till. Och ytterligare lite. Vi kan zooma ut lite. Så när x, när vi får 5 här, där ser vi. Där är y-värdet minus 11. Och det är det man räknar ut när man gör f av 5. Ett tredje alternativ skulle kunna vara att ta fram och göra en tabell och kolla. När x är 5, ja då blir y minus 11. Så de tre alternativen har vi att göra här, förutom att vi kan räkna ut det för hand då. Vi går tillbaka och kollar på det andra problemet med nollställen. Ja, vi skulle hitta nollställen och ett nollställe är de ställen där grafen skär x-axeln, alltså där y-värdet är 0. Och när vi tittar här så ser vi att den här grafen har två stycken nollställen. Det ena är minus 1,236 och det andra är 3,236. Så låt oss gå tillbaka och skriva in detta. Ja, f av 5, där hade vi hittat i grafen. Funktionens nollställen har vi också hittat. Vi kan minnas att om vi har en y-axel och en x-axel så såg funktionen ut någonting i den här stilen, va? Den gick upp och den gick ner. Och nollställena, det är x-värdena i de punkter där den skär x-axeln. Så vi kallar dem för nollställen. Vi kommer att prata mycket, mycket mer om det senare i kursen. Det är nollställena. Och man ska alltid ange dem med sina x-värden. Och det ena nollstället var minus 1 en hel och 236 tusendelar. Och det andra nollstället var 3 hela och 236 tusendelar. Och eftersom det är 2 så kallar vi första för x1 och det andra för x2. Så den här är x1 och det här x-värdet var x2. Så, då har vi löst det. Och då tar vi en titt på ett sista problem. En exponentiell modell och pengar är ju alltid intressant. Vi har 1000 kronor som sätts in på ett bankkonto med årsräntan 3%. Bankkontots saldo f av x kronor efter x år kan då beskrivas med funktionen f av x är lika med 1000 gånger 1,03 upphöjt till x. Anledningen är att det här är startvärdet och det här är det vi kallar det för förändringsfaktorn som motsvarar att det ökar med just 3%. Efter hur många år är saldot 2000 kronor? Ja, innan vi går vidare så tänkte jag bara ta och byta ut beteckningen f av x. För den har vi redan använt nu i Desmos. Så vi kan sätta dit en annan bokstav. Och p funkar ju bra eftersom vi jobbar med pengar. Vad vi kallar funktionen har faktiskt inte så stor betydelse. Men vi måste ta en bokstav som vi inte redan använt. Så vi tar p. P av x. Pengarna kommer att växa på det här sättet. Och efter hur många år är saldot 2000 kronor? Ja, det motsvarar alltså att p av x ska vara lika med 2000 kronor. Och det gör att man får en ekvation. Vi får ju faktiskt att 1000 gånger 1,03 upphöjt till x ska bli lika med 2000.
Och för att lösa en sådan ekvation, då behöver man ett verktyg som kallas logaritmer. Och det är ingenting som ingår i matematik 2a. Däremot ingår det i matematik 2c att lösa detta algebraiskt. Men för er som vill veta det kommer jag att visa det lite senare. Så alltså, vi behöver inte lösa det här algebraiskt. Men däremot grafiskt. Så nu går vi in och kollar hur vi gör det. Så, vi minimerar bort problem 2. Och öppnar en ny mapp som heter problem 3. Så. Och så kollar vi. Ja, vad mer? Vi kan se axlarna har lite tokiga namn. Vi behöver byta namn på dem. Men det kan vi göra sen. Vi skriver in modellen. P av x är lika med 1000 min gånger 1,03. Och sen skulle det vara upphöjt till x. Och upphöjt till x, då får vi trycka på den här A upphöjt till B-knappen. X. Och nu ser vi ingenting. Och det är för att vi måste justera axlarna. Pengarna startar ju på 1000 kronor och här ser vi bara upp till 10. Sen ser vi att det står viktigram och det är inte rätt. Så vi ändrar lite grann här. X-axeln, det är inte längre antal papper. Det är antal år. Så vi kan skriva antal år där istället. Och Y-axeln, det är inte längre viktigram. Utan det är saldot på mitt konto. Saldot i kronor. Och för att jag ska kunna se någonting, då måste jag öka det största värdet på y, så att jag kan se den. Jag vill ju se upp till 2000, så vi kan skriva 2500, så får jag med det också. Och då ser vi någonting mycket trevligt. Nu ser vi hur pengarna växer. Vi kan se till att vi ser lite mer ned till också. Så vi tar minska det minsta y-värdet till kanske minus 20. Ja, vi får ta i lite till. Kanske minus 100. Sådär. Ja. Vi lyfter upp den lite till. Så. Där. Nu har vi antal år här nere. Och vi ser hur pengarna växer. I tiden. Vi zoomar ut lite till. Så. Sådär. Och vi vill veta när pengarna blir 2000. Och då kan vi skriva. Vi vill ju att y-värdet ska bli 2000. Så vi skriver y är lika med 2000. Och då ser vi att vi får en skärning där. Notera bara att vi hade lika gärna kunnat skriva att p av x ska vara 2000. Det spelar ingen roll, men för enkelhetens skull skriver vi 2y. För det är y-värdet som ska bli 2000. Och då läser vi av. Hur lång tid tar det innan det blir 2000 kronor på kontot? Jo, det tar 23,45 år att få 2000 kronor på ett bankkonto med 3% årsränta. Om vi stoppar in 1000 kronor och inte gör några fler insättningar. Så är det med det. Nu är det så att Desmos har en del coola funktioner. Det har något som heter sliders. Så om ni kollar här, vi byter ut årsräntan här. Den förändringsfaktorn mot en bokstav K. Och sätter dit något som heter en slider. En slider, det är att man kan variera en konstant. Så se hur funktionen ser ut för olika värden. Vi kan tänka oss att vi gör det från 1 till 1,10. Det motsvarar ju en procent från 0% till 10% ökning på kontot. Vi tar en stepp på en tusendel. Titta nu hur den förändras när jag ändrar. Här har vi motsvarande en ränta på 6%. Om jag har en ränta på 6%, ja då tar det ungefär 12 år att få 2000 kronor. Medan så har vi en ränta på, ja det ser vi inte ens, en ränta på 2,6%, ja då tar det 27 år. Man kan också låta Desmos trycka på play, då kan man se här hur det förändras animerat. Så vi ser här att ju närmare har vi 10% ränta på kontot, då tar det 7,27 år. På det här sättet så kan ni undersöka och själv leka med funktioner och förstå hur de fungerar. Ni kan också se hur det här värdet kommer att påverka och byta ut det mot en bokstav. Så att det här är ett väldigt, väldigt bra verktyg för att lära sig att förstå hur funktioner fungerar. Jag tänkte slutligen visa några andra grafer som man kan göra och den första är mina initialer, JH, som jag har gjort med funktioner och med punkter. Jag började med att göra punkter. Det här är till exempel minus 2,8. Minus 2,4 och så vidare. Ni ser hur de blinkar till. Och punkter gör man genom att skriva innanför parentes med två olika tal som skiljs åt med ett kommatecken. Sen så gjorde jag funktioner. Som ni ser här. Här har vi en funktion y är lika med 8.
När jag tar bort den så ser ni hur taket på j försvinner. Vi har lagt in att den ska synas från att x är minus 3 till att x är minus 2. Vilket ni också ser stämmer här med koordinatsystemet. Om jag till exempel ändrar det här till minus 5, då sträcker den sig från minus 5 till minus 2. Och det här, det är det vi kallar för definitionsmängd. Den visas mellan de x-värdena. Vi ser också hur jag har böjliga linjer här, som är som böjar. Det är andra grads funktioner. De kommer vi lära oss lite senare i kursen, hur man kan ta kontroll över. Sådär. Och ja, på samma sätt har jag gjort med h. Och sen kan man också fylla dessa bokstäver genom att skriva in olikheter. Vi ska se här. Här. Jag kan fylla j med lite olikheter. Och ja, på det här sättet så kan man skriva sitt namn. Eller väldigt många roliga saker. Jag har sett Musse Pig, jag har sett Hulken. Allt möjligt finns. Och det är jättekul om ni delar er graf. Om ni själva gör något liknande. Det kan man göra med att kopiera länken och skicka den till mig i e-post. Hedberg, magister. Jag visar länken lite senare. Jag skulle tycka det var jättekul om ni försökte experimentera med det här och göra era egna initialer i Desmos. Se till att spara grafen bara och ha ett konto. Avslutningsvis tänkte jag visa hjärtats graf. Det här är fullt möjligt att göra i Desmos. Och genom att ändra och låta konstanterna rulla här så kan vi se hur hjärtat bankar för matematiken. Och det är det matematik är. Det är kul. Det är roligt. Och jag hoppas att ni också kommer att uppleva detta. Så, skicka gärna en länk till en matematisk modellering av dina initialer till hedbergmeister@gmail.com eller någon annan valfri konstruktion som du har gjort. Jag lägger upp länken till mina initialer så att man kan gå in på den och kolla hur den ser ut och lära sig hur den fungerar. Tack så mycket för idag. Hej då!